får inte vara med oss längre. För du har ingen Xbox. Har du ingen Xbox här? Titta vad dåligt, va? Det här går inte längre. Jag är inte med på banan. Du får väl skaffa en Xbox då. Så snacka med Bosse, han vet allt om det här. Bosse, vad ska jag köra för spel om jag skaffar en Xbox då? Då ska du köra finska vinterkriget 4 Desserts Väldis remixer. Du kan köpa nog billigt på Medium-giganten. Kör Swedish remixer, finska vinterkriget 4. Han är bäst, va? Han är bäst. Vem är du då? Vad fan är du ute efter? Så kör finska vinterkriget 4. Så samma grej som Swedish remixer. Exakt samma. Exakt samma high-tech, samma finish, va? Fattar du? Vad häftigt det ska bli alltså. Vad häftigt det ska bli. Och grymt. High-tech Xbox. Och så trådlöst också. Trådlöst. Grymt. Bosse. Ska det vara så mycket snö på första banan? Det finska vinterkriget 4. Bosse, jag tror ryssarna kommer nu. Vänta. Bosse, tror ryssarna kommer nu. Ryssarna kommer. Då, finnen, akta dig finnen då. Bosse, nu får finnarna akta sig, vet du. Det är farligt för finnarna nu när ryssarna kommer. Ja, det var grymt det här. Finska vinterkriget 4. Ja, det är så grymt alltså. Ja, grymt det. Vart är det konstigt nu, Bosse? Det kan inte vara finska vinterkriget 4 längre. Stå på det flera skivor i Xboxen, Bosse. Jag vet inte så mycket om sånt här. Vet inte det. Är det du som är Super Mario? Sköt en kråka då? Sköt en kråka, du.